Okej, du, mister, får du inte lägga med någon julmusik? Eller? Tyckte inte du det, eller? Tyckte inte du det? Okej. Jag ska ta och stänga av den direkt. Om du tycker att det är kul. Man kan aldrig inte tycka att saker är skoj och sånt. Mister. Okej, mister. Lugn. Det är lugn, säger jag bara. Det är lugn. Du biter. Nej, lugn. Du, lugna dig nu. Du biter inte mig. Du biter inte mig, förstår du. Ja, då vinkar vi lite. Och sen så började vi med en hust. Så enkelt är det. Alltså, katter de vill absolut inte ha någon julmusik, så spela ingen julmusik om ni har katter, för att de tycker inte om julmusik. Men det tycker jag att vi ska ha, eftersom att imorgon då är det 1 december och då kan man ha julmusik. Det hinner inte mig, mister, vad du tycker. Det hinner inte mig, okej? Okay? Leo. Men du, Johan, katter gillar inte julmusik. Och det begriper inte jag hur människor gillar julmusik. För det är bara piss och bajs. Okej, mister, så du menar på fullaste allvar att julmusik inte är trevligt? Och kan du inte tycka att det är trevligt med julmusik? För det är trevligt med julmusik. Jag begriper ingenting. Utan, nej. Det här är lugnt. Mister.